Below gamers och hjärtligt välkomna ska det vara tillbaka till Sons of the Forest säsong 2 med Stamsite som sitter här och knyter sina skor med en läskig burk. Jag håller på att dricka och äta lite turpaket för att vi har haft tur då. Ja, vi har haft verkligen tur. Och jag förstår nu att många av er som är förvirrade om ni kollade på förra avsnittet av Sons of the Forest. För det var inte det här campet som vi slutade vid. Och här har vi någonting som ni inte har sett tidigare. Det här är exklusivt på din kanal. För de som inte vet om det så har vi också råmaterial till den här serien. Stamsite spelar in råmaterial för sin vinkel för members. Så om ni blir member där kan ni få se hans vinkel. Och sen så kommer huvudvideon en dag efter hans råmaterial. Och sen så kommer mitt råmaterial en dag efter huvudvideon på min andra kanal, Matti Mvods. Men du har fått lite exklusivt content här. Ja. Till ditt råmaterial. Med den här linbanan som går mellan två camps här. Och varför gör den det, Bumbi? Varför gör den det? För att om det är någonting... Aj, vad fan tog jag skala om? Om det är någonting som vi har pratat om på senaste så är det ju att... wow, vad lite ammunition vi har. Men det fylls ju på med ammunition varje gång vi spelar igen. Så vi åker fram och tillbaka till de här ställena där vi vet att det finns ammunition och sparar, loggar ut, kommer in igen, ny dag, ny ammunition och så kör vi så. Så då tänkte vi att det gör vi. Vi bygger en linbana mellan de här två campsen där vi vet att det spånar vissa typer av ammunition. Sparar, loggar ut, plockar ammo, sparar, loggar ut och upprepar det. Sen kom vi på en annan lite bättre metod för att göra det här, för att det gick väldigt, väldigt långsamt. Om vi bara tar en liten kik här så kan vi se att vi har byggt lite hyllor här. Ja. Och det ligger ganska mycket ammunition på hyllorna kvar, men någonstans där det är ännu mer ammunition är om man kollar i våra inventories, för där har vi 992 gruvhagel, 960 slugs, 996 ammunition för gevär och 994 9mm. Och jag kan fylla upp ännu mer här nu om jag bara tar, så har jag 1000 av allting tror jag. Ja, där har vi 1000, där har vi 1000, där har vi 960 av. Men vi hittade ju så här då att om du lägger av all din ammunition på en hylla och du har sparat innan med den ammunitionen i ditt inventory, så kommer ammunitionen att finnas på båda ställen när du loggar in igen. Och vi tänkte, hej, nice spelfunktion. Vi skaffar ammo. Så det gjorde vi. Så nu har vi alltså 1000 i ammunition till alla vapen. Och det är liksom inte, vi har inte cheatat fram det här. Det är en funktion i spelet. Så vi känner att vi vill kunna försvara vårt hem och det är det vi ska göra nu. Och det här följer ju också lite våran tradition, alltså som i första säsongen när vi fick massa jävla logs genom att du glitchade i det i en jävla behållare. Jag kommer inte ens ihåg hur vi gjorde. Let's go! Let's go! Oj, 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 de kanske kommer ramla långt ner. Okay. Oh. Jag ställer mig lite längre bak där. Fortsätt, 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 fortsätt. Det här är bra. Det här är mycket bra. Ja, okej. Okay. Ja, men då så. Vi behövde verkligen det här. För vi ville kunna bygga de här roliga sakerna till... Åh, jävlar. Vad fan? Vi kastar iväg. Vi vill ju kunna försvara vårt hus så att vi kan bygga på huset med de här extra grejerna. Så nu ska vi tillbaka hem och försvara vårt hus. Skaffa de här jävla guldpläterade sakerna. Så... Yep. Här hade vi ett bra ställe att hoppa ut och så bara seglar vi med våra hanggliders längs med stranden. Då kommer vi till slut till vårt hem. Och innan jag säger någonting mer nu så ser jag att vi har något nytt som blinkar på våran karta. Jag vet inte, du kanske inte har GPSen uppe när du flyger hanglider. Men kommer du ihåg att vi hittade i förra avsnittet så hittade vi ju en laptop där det var så här. Ja, ah, här är boendebunkern typ. Ja. Den blinkar här. Den är fan precis vid vårt hem ser jag. Fan, varför har vi inte byggt en linbana upp till berget från vår bas? Nu när vi har en glider. Men det var ju det vi gjorde i säsong 1. Vi kan inte göra det i säsong 2. Jag vet, men nu när vi liksom också kan ta med oss hanglidern så är ju det supermycket bättre. Det kunde vi ju inte i säsong 1. Säsong 1 kunde du ju inte ta med dig hanglidern i din väska. Men vet du vad jag tycker vi gör istället? Vad? Jag tycker vi kör The Forest. Varianten av att bygga ett ashuggt torn direkt i våran bas. Ja, ja.
så att vi kan flyga direkt från basen. Vi behöver inte åka till någon jävla kulle liksom. Nej, okej, där har du rätt. Och det här, det finns ju en bygg-schematic, eller vad ska jag säga, som är ett torn, tror jag. Det gjorde ju du väl? Ja, just det. Alltså, gjorde inte du det när du byggde det här tornet för att vi skulle bygga en liten stolpe? Var det inte så att det var att du skulle fylla i med logs då? Så om vi väljer den, då kan vi bara sätta Kelvin på att bygga vårat torn. Så behöver inte ens vi göra det. Åh, oh, nu ser man vårat hus uppifrån här! Åh, oh, vad coolt! Vad fan, vad långt det renderar ändå. Ja. Och så ser man vårat kalhygge som har blivit. Men fan, vad lite det kalhygget är från höjden. Ja. Ja, nu ska vi se om jag kan dyka ner lite här. Frågan är om våra fiender är kvar där vi lämnade dem här. I sådana fall är det fight direkt som gäller. Just det. Vi var ju tvungna att fly vårat hem. Åh, jag kraschar. Det är någon här. Det är en raccoon. Jag sköt den. Men det är en vanlig kannibaling här. Är det? Oh, jävlar! Men vad fan! Fyra skott i huvudet för att döda honom. Med den här? Eller har du kört revolvern? Jag körde revolvern, ja. Jag ville testa lite här nu, se hur det funkar. Okej, ett skott i huvudet är med revolvern, men den här var en specialare. Det var en big boy, tror jag. Nej, den sörjer sin kompis, raccoonen! Är den? Ja, den står över sin döda kompis där. Nej. Ser du? Ja, nu börjar den sörja längre. Sköt du också? Jag kan skinna dem. Jag kastar ner oj, de här, det är inga skinnar för de har inget. Eller de har bara kött. Jag gjorde en grej. Gjorde du? Jag hade sönder våran sån här maskin. För jag trodde jag kunde lyfta den och flytta på den. Men det gick inte. Oh! Ja, den gick helt sönder. Den lägger vi utomhus. Den. Eller på taket så kommer det vara så här cool oska som åker ner till våra tak. Tänk om den går rätt igenom då. Det är det jag tänker på. Alltså tänk om... Nej, det... Den förstör ju inte golvet här nere. Så att... Jag kanske inte gör det då. Hade det inte varit coolt att ha liksom... Jo, den det hade varit jättecoolt. Vi testar. Tänk de flesta vi... idéer som vi gör är oftast beroende på ifall det är coolt eller inte. Men tänk om vi har sönder hela vårt hus. Jag vet inte om jag vågar. Nej, men vadå? Sätt den på taket. Den kan inte stå så snett, tror jag. Tyvärr. Kan du inte? Nej. Okej, men i så fall här hade jag sagt. Alltså man måste ta lite risker i livet. Okej. Hjälp till att plocka delarna som är nerifrån där jag hade sönder den och fylla upp den. Jag tog min moderna yxa. Åh, jag testar den då. Så kan vi se. Oj. Vi ser då. Kommer det komma gubbar här nu ifrån? Det är det som vi får se. De kanske dras till här, ja. Ja, men det är det jag tänker. Skulle vi ha lagat det här först då? Kanske. Jag tar fram min... Ja, nu kommer de, alltså mängder de. Gör de det? Ja. Var är de då? Hela gänget där borta, där Kelvin brukar vara. Okej. Okay. Det här vi har jobbat för. Oh, jävlar. Du står inte för mycket på basen bara så att de har sönder basen. Åh, nej, det kommer en big chunky boy! Gör det? Ja, den springer upp på vårt hus. Den kom. Wow, jävlar. Åh, oh, den är jätteäcklig ju. Okej, okay, så den grejen drar alltså till sig. Då borde vi ju ha den någon helt annanstans då egentligen. Ja, den borde verkligen inte vara precis här. Okej, okay, men då vet vi i alla fall att den drar till sig mycket skit. Då borde vi ha den någon helt annanstans. Okej. Okay. Hur mycket har den i damage jämfört med den andra? Ja, det är mycket, ganska stor skillnad där. Men det går att lägga ner sin gun. Du, vi måste lägga ner shotgun, så att där ja, är min shotgun nere. Ja, men vi ska inte göra det här. Är du säker? Ja, men vi skulle väl flytta på den, eller? Ja, vänta. Hur får jag ut den igen? Där. Så. Eller där. Vill du inte... Alltså, för tänk om de har sönder... Nej, men vi kan flytta på den. Vi kan flytta på den. Okej, okay, så vänta. Där är din, ja. Ja, den är lite snabbare men lite svagare, så det beror på om man prioriterar på. Men vi, först och främst så ska vi bygga upp våran bas här som har tagit så jävla mycket skit. Ja, har du suttit Kelvin på att skaffa logs? Nej, är han här eller? Han är inte här, va? Jag har ingen aning. Vi ska ju sätta honom på att bygga den där också. Om du kan hitta tornet. Ja, det kan jag testa.
Ja, du får ett rep där med, säger jag. Just det. Ja, exakt. Så att det är liksom redan ett färdigt torn. Sen när han har byggt upp den, då gör vi en till och så river den här och bygger upp den nya. Ja, just det. Exakt. Och så måste vi få våran freaking trumpet att fungera med. Eller vänta. Wait a minute. Hold your phone. Hold your horses. Don't let them run away. Keep them tight. Tonight. Wait a minute. Hold on. Stop the press. What's going on? Ah! Badam! Hur är det? Kopplingen var visst på undersidan av trumpeten. Va? Ja. Men jävlar vad den lyser upp bra ändå. Ja, men vi borde definitivt bygga fler trumpeter. Ja, vi borde ha åt alla riktningar här. Ja, exakt. Så att precis där den här slutar, där kommer en ny lampa. Okej, men alltså verkligen lysa upp det här området så kommer vi ju kunna försvara totalt. Håller du på att bygga på tornet eller? Nej, jag håller bara på att hugga ner trä generellt sett. För att Kelvin är ju för fan inte här. Ja, pinnar ramlar ner. Tycker att vi borde gå och hämta... Alltså, eller fast grejen att... Det kan vara så att han är på väg. Och då är det bara onödigt att vi går dit. Men det kan också vara så att vi måste rädda honom. Men då kommer han ändå inte hinna hit på ganska lång tid. Aha. Jo, fast om vi inte räddar honom och han är nedslagen någonstans i hörn liksom. Så kan han dö. Då kommer han ju inte komma hit alls. Men, oh, du. Du. Aha. Varför... bygger vi tornet här? När vi borde bygga tornet uppe vid garaget. Det borde vi typ, ja. För det... att vi har ändå en linbana dit. Ja, vi har en linbana dit. Och det är ju liksom jättemycket högre upp. Än vad det här är. Det är fan en idé alltså. Ja, men tre pinnar till! Jag ska bara bygga klart den här trumpeten. Så, vet du... Jag har tre pinnar. Okej, vi bygger klart trumpeten. Sen så går vi, tycker jag... vi måste gå och se till att Kelvin kommer hit. Bra. Vill du koppla eller ska jag göra? Du kan göra det. Så då sätter man den bara under. Sen kan man gå liksom längs med väggen så här om man vill. Vänta, kan jag se... Vänta, kan jag seriekoppla? Jag kan seriekoppla! Nice. Fast jag vet inte, vi får se hur den där vinkeln är. Vi kanske kommer behöva vinkla ner den. Men frågan är om vi ska köra en match. Ja, vi kan köra en match. Innan. Eller två matcher så får vi jämnt. Alltså då får vi, för du har ju en yxa nu. Jag har en yxa. Ja. Så du borde ju få något mer. Jag vill en shanta min 80. Ja, okej. Okay. Ja, men då kör vi att du är en shanta din 80 då. Men ska vi flytta ner den då? Vänta, är den på taket? Och den är på taket. Och kan jag göra så här? Jag vill bara se. Det rasar saker! Plocka sakerna! Kom, rasar! No. Aj! Fick ont här. Jag tror vi fick det mesta ändå. Men då kan jag bygga en liten plattform i vattnet. Oh, så ja. Så att den kan vara mitt i vattnet. Ja, så att det blir liksom lite upphöjt. Det blir nog nice. Det här blir våran enchantment table här. Ja... Fråga, heter det enchantment table eller enchanting table? Oh my god, jag såg en video om detta. Vad var det? Enchantment eller enchanting. Det måste vara enchanting. Alltså, jag vet inte svaret själv. Får jag bara säga en sak innan du sätter igång den? Ja. Med våra yxor så kan man ju ändå se stats. Det ska bli spännande att se här nu, för shotgunen, du kan ju inte se liksom, vad har den för damage? Eller kommer det bara vara en skin change? Jag hoppas inte det. Alltså jag hoppas ju på att den blir dubbel, eller 50% bättre som de andra det. Ja, vi testar. Släng in min 80, så. Är det dags att starta runden? Men du glömmer inte bort nu att du inte kan använda din 80 i den här fighten då? Nej, det är klart. Okej. Okay. Jag kör. Jag kör mitt gevär. Så. Jag kör också eller, gevär. Eller nej, jag kör nog... Ja, det blir nog geväret. Jag kör geväret nu. Vart kommer de ifrån då? De kommer alltid springandes upp för den här backen. Eller? Where's the battle? Eller? Nej. Jag ska så. Where's the battle? Men om vi kan stå på den här plattformen i mitten, för att det är ju vatten, då gillar vi inte. Jag tror inte att det... Alltså, jag tror inte de skyr vatten så.
Varför då kommer de inte? Var det inte på grund av det? Var det att vi time, alltså om det var att vi timade varje gång? Alltså båda gångerna. Tänk att det var så. För det är ingen här. Men vad fan? Eller är det bara för att den är på ett ställe vid vatten så att de tänker bara nej, vi kan inte komma dit. Det är ingen idé att leva ens. Sa du det är ingen idé att leva ens? Ja, exakt. De spanar ju in liksom för det syftet. Eller är det liksom att vi har gjort det för tätt inpå så det ska liksom inte kunna bli så? Så kan det väl inte vara det? Jag vet inte. Jo, där kommer de! Åh, nu kommer de. Nu kommer de. Och det är bra att de står där. Ja. Men de får inte slå sönder det här stället. Nej, men kolla, de kan inte gå hit för att det är vatten. Ja. Åh! Oh! Oh! Va? Skojar du med mig? Det här är fan det smartare du har kommit på i sådana fall. Nej! Ja, ah, det är shotgun är klar. Han slämmer. Ja. Ja. Nice. Åh, oh, jävlar, var någon som träffade mig nerifrån. Nu ska vi se då. Min shotty, trean var det. Oh my god, den gjorde guld! Åh! Oh, golden shotgun! Jävlar, vad flög! Okej, okay, jag tror att den är bättre. Vad fan är det där för Janne som är på väg mot våran bas? Man ska sätta... Vad fan? Dö. Du får inte vara vid våran bas. Fan vad lätt det var att bara stå här. Ja. Oh! Oh, nej! Nej, den hade sönder våran grej också! Va? Vart är delarna till den? Oh my god, tog han sönder den? Ja, vad fan? I spoke too soon, I guess. Oh, alltså verkligen sekunden innan. Fan vad nice det var att stå här uppe. Ja, verkligen. Alltså. Ja, men vad fan. Vad ledsen jag blev att den gick sönder. Alltså, jag måste ändå säga att jag gillar vårat upplägg nu i säsong 2. Med hur vi tänker här att vi ska ha den här linbanan som går upp till garaget. Där vi ska ha ett torn där vi kan flyga med våra hangliders. Alltså, vi är smarta. Kan du... sätta en blueprint för det och se hur högt vi kan komma upp med den. Japp. Yep. På taket. Så högsta. Ja, men det där räcker ju. Det där blir nice. Mot Kelvin. Operation rädda Kelvin börjar nu! Ja, just det. Vi skulle hoppa. Det här är ju bra. Då kan man ju liksom bara följa strandkanten här. Men, alltså, nu ser jag inte hans GPS-symbol på överhuvudtaget. Jo, där är den. Den är blandad med massa andra GPS-symboler. Jag tror ju att han är där vi byggde hyllorna. Det ser ut som det. Men då är han väl där och tar hand om basen. För du typ sa till han att ta hand om basen. Då trodde han att det var basen. Men om han har... Han har säkert restockat med 1000 ammo varje... Och tänk om han... Det hade ju varit en nice funktion. Tänk om du skulle kunna bygga med en blueprint. Skulle kunna bygga liksom ett ammoskåp typ. Och sen så sätter du Kelvin på så här... Fyll upp ammoskåpet så ger han sig ut i världen för att hitta ammo och fyller på lite kontinuerligt. Det är varit skitbra. Man ser på GPSen om man zoomar in ordentligt att Kelvin har sprungit runt i cirklar. Va? Mitt? Det är mitt. Kom hit. Nej, jag skulle plocka den och så råkar jag plocka ett bär istället. Hatar när det händer. Man sträcker sig efter sin hangglider och får upp en näve blåbär istället. Okej, Kelvin, var är du någonstans? Vi bara sprang förbi en älg liksom. Jag skiter väl i en älg. Är du downad här eller? Nej, du bara står ju här! God. Följ efter mig om du kan. Nej, jag ska fylla på ammo. Men du, borde vi inte gå ner i den här grottan nu som vi sa att vi skulle göra egentligen? Jo. Ja, den här grottan! När vi ändå var här. Det var det här vi avslutade förra avsnittet med. Vi borde faktiskt... gå in i den, annars kommer folk bara det här räcker till i grottan! Men vi får se, det kanske det kan ju vara så att det bara är rep och grejer. Sola skitmalm! Och titta! What is this? En... Oh. Huh? En... Alltså vad fan, jag kan inte förstå vad någonting är! Vad är vad det här? Fan är det där? En plattform. Vet du vad det är? Nej. Det är en sån här Beyblade-arena. Oh, okej. Okay. Dra igång. Nu kör vi. Full fräs.
Ja, exakt. Det där är fan Blade. Nu ska jag samla upp mer solafit. Aj, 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 jävlar vad högt det lät. Jag hugger snett typ, men ändå går det. Fullt. Solafit. Kan inte bära mer solafit, man. Oj, det var en snubbe som hängde. Ja, jag tänkte att... Oj, men snubbe Men vad fan... Jag trodde att han skulle ha någonting. Det såg ut liksom som att det var en gubbe där som skulle ha något. Men, ja. Fick vi i alla fall. Jag har gått han huvudet. Bra. Ja, men då har vi ändå gått ner i den här grottan. Det var ju väldigt, väldigt stor uppbyggnad för inte mycket. Kelvin, följ med oss här nu. För vi ska tillbaka till basen. Ja, men här kommer en snubbe. Eller, är det Kelvin? Okay. Det är precis skjutan i huvudet, men det är Kelvin. Är det Kelvin? Ja, men då kan vi ju... Ja. Eller vänta, vad fan skulle vi använda Kelvin till? Han ska hugga träd. Han... I 1000 år. Nej, men han skulle ju upp och bygga den där plattformen. Just där uppe. Det. Reparera struktur. Vi kan börja där då. Jag vet inte. Det är någon... Nej, men han tog fram sin reparera-yxa nu. Ja, vilken ska... Han kommer bara gå runt och slå på lite grejer. Vilket då? Det som är trasigt. Det finns något ställe i huset som är så pyttelite trasigt. Men det kanske är bra att han kan hitta det. För att annars kanske någon kommer att ta sönder det och så rasar hela huset utan att vi visste om vart det var trasigt. Han reparerar den här, gjorde han. Den här strukturen. Han klar sen. Okej. Okay. Ja. Men då måste jag ju få honom över till andra sidan där den strukturen är. Eller vänta. Men han det är väl bara åka dit och hoppas att han hänger med. Vi ska se. Bygg, reparera struktur. Färdigställ struktur. Oh, han plockar pinnar så han kommer att sätta dem på trumpeten. Va? Jag hade inte vet-tornet. Han kommer att bygga trumpet istället. Ja, men då måste jag... Alltså, om han ska bygga tornet, då måste jag åka över till andra sidan, vänta på att han går dit och sen säga bygg färdigställ struktur här. Ja, det är fan sant. Det är för mycket vi är. Okej då, jag gör det. Men jag måste ta gryta. Bygg, färdigställ struktur. Thank you. Go for it. All right, han är igång med det. Du vill ha ben för hela den strukturen nu. Oh, kom igen då. Bygg klart den. Va? Kranium. Nej, solafitmalm. Oh, är det här typ en boss man samlar? But why? Eller är det bara placering? Jag vet inte. Kan man göra någonting mer efter att ha lagt till? Nej, det verkar inte som det. Men det kanske bara är så här, håller onda andar iväg. Typ. Ja, vi får testa. Eller tvärtom, det kanske lockar onda andar. Lockar onda andar, ja. All right, vi ser om vi kan bygga upp den här plattformen i vattnet nu, tycker jag. Så, och nu kan jag klättra upp för repet. Okej, men kan jag klättra upp för repet från vattnet då? Det tror jag du kan. Ja, det kan jag. Perfekt. Jag hoppas bara inte de kan balansera på timmerstockar. Här kan de inte hoppa, eller? Nej, alltså det hade varit... Det som... Jo, den enda som skulle kunna hoppa det här är ju den här... som har massa tentaklar, typ. Du vet, den som är ben uppe på huvudet. Som springer med sina ben upp och ner. Ja. Den hoppar ju långt. Det är fan sant. Men vi får testa. Så vi tar fram den här. Sätter den på kanten som vi hade den. Vi måste få hit stenar nu. Åh nej, jag glömde att vi... Hur fan ska vi få hit stenar? Ja, vi lägger bara stockar så kan jag hoppa över med stenarna. Nej. Fast vi måste upp nej, också. Vet vad vi gör? Var? Så här gör vi. En linbana? Ja, med för stenarna. Här kommer den. Ej. Varför har vi så jävla konstiga sätt att rygga på? Fan också. Det är typ 50-50. Fan, man får den lite. Okej, vi behöver tre till. Här kommer en till. Nej! Här har en till. Efter den har hookat loss, men också innan den faller. Så måste ta den. Kom igen. Nej! Okay. Det här... Så, då tar vi bort den där. Nej, ja, jo, jag tar bort den. Eller, tar jag bort limbanan nu? Ja. Ja, nice. All right, då är vi det här klart och vi är redo ska vi köra att göra en.
Och det kommer vi göra. Men det kommer vi göra nästa gång. För det var tyvärr all tid som vi hade för Sons of the Forest idag. Om ni gillar Sons of the Forest och vill se mer, så får ni gärna gilla, prenumerera och kolla på råmaterialet hos Stamsite om man är member där. Sen kommer ju huvudvideon här på min kanal 1-2 dagar efter hans råmaterial. Och sen kommer mitt råmaterial 1-2 dagar efter huvudvideon på min andra kanal, Matti med Bods. Och i nästa avsnitt så kommer vi sätta igång den här och enchanta mer grejer. Sen hittar vi säkert på något annat dumt. Så tack för att ni kollar, vi hörs nästa gång. Hej då! Ja, hej då. Hej bajs. Nej fan, det var fel. Okej, och hej då till er som kollar på råmaterial hos mig. Hej då!